Normmedveten idrott. Great things never came from comfort zones. Normer är oskrivna regler, de ramar som alla förhåller sig till samt fördelar makt mellan människor. Normer sätter ramar som ofta inkluderar en del men exkluderar och begränsar möjligheterna för andra människor. Normer kan ses som en dörr där vissa har lättare att ta sig igenom medan för andra är dörren helt stängd eller väldigt trög att öppna. Normer genererar ofta omedvetna handlingar som bärs upp av alla i gruppen och inramar sånt som man tycker är normalt tills någon identifierar och gör dem synliga. Det finns olika typer av normer som kan kopplas till allt ifrån utseende, klädkoder, språk, jargonger, agerande, värderingar, erfarenheter, utbildningsnivå, ekonomiska förutsättningar, till kön, ålder, etnicitet, funktionalitet, sexuell läggning, könsidentitet eller religionsutövande. Normer förändras över tid och rum. En normmedveten idrott innebär att vi som verkar inom idrotten är medvetna om de normer som präglar oss och kan förhålla oss till dem. Normmedveten idrott lyfter upp och synliggör rådande privilegier och begränsningar. Dessutom arbetar man aktivt för ett ledarskap, en resursfördelning och representation som minimerar ojämlikhet och ojämställdhet. Ett arbete där ansvaret för förändring bör ligga på de som har makt. Det handlar om att få på sig normmedvetna glasögon som du kan filtrera din vardag genom för att på så sätt kunna förändra och utveckla organisation och verksamhet. I grund och botten handlar allt detta om en rättighet. En rättighet att behandlas med värdighet, att få lika möjligheter till att utveckla sin fulla potential utifrån egna förutsättningar och behov. Lika möjligheter att vara delaktiga, kunna påverka och få inflytande. I vårt gemensamma arbete mot en mer normmedveten och inkluderande idrott behöver vi först och främst skapa en insikt och förståelse kring varför vi behöver arbeta aktivt med dessa frågor. Detta gör vi genom att höja kunskapen och skapa stöd för reflektion och samtal. Vi behöver skapa tid för att granska och spana på vår omgivning och oss själva. För att på så sätt hjälpas åt att synliggöra befintliga normer samt identifiera vilka problem dessa ger och utifrån det konkretisera vad som behöver göras. Oavsett vilken roll du har inom idrott kan du ta en aktiv del i detta arbete. Vilka regler finns i vår verksamhet idag? Exkluderar eller inkluderar dessa regler? Hur ser våra anläggningar och träningstider ut? Några som gynnas mer än andra? Hur ser våra styrelsemöten ut? Hur fördelas taltid och vem får företräda vilka frågor? Ja, det finns en mängd olika perspektiv att spana efter och många frågor att fundera över. Ta din utgångspunkt från den roll du själv har och din närmiljö för att börja din spaning. Med all sannolikhet kommer vi stöta på en del motstånd under vägen. Ett motstånd som kan ge sig uttryck på olika sätt. Ett motstånd som ofta speglar någon form av rädsla eller osäkerhet. Försök att identifiera vad motståndet ger uttryck för och våga samtala om det. Skapa en förståelse och öppet klimat för att ge utrymme för varje individs egen personliga läranderesa. Börja resan här och nu genom att identifiera varför, gå på spaning, forma dina normmedvetna glasögon, samtal. Förändring kräver tid. No culture can live forever if it attempts to be exclusive. Glöm inte att ta på dig dina normmedvetna glasögon för att granska och spana på dig själv och din omgivning. Med hjälp av dessa glasögon kommer du göra fler medvetna val mot en mer inkluderande organisation och verksamhet.